Gradpåsk. Tack så mycket, det kommer bli jättegott att äta det här sen. Men jag hoppas det inte är så mycket lakrits, för det tycker jag inte om. För liksom en gång så såg jag, en sån här godisbit. Och sen åt jag den. Och då sa hon liksom att det här är en quantity. Glad påsk. Liksom att du kanske får den ändå när du är vuxen liksom. Och då sa hon. Glad påsk! Glad påsk? Ja. Ja. Men ge mig godiset då! Glad påsk! Vadå, går du påskkärring? Men klart som fan att jag går påskkärring! Ge mig godiset nu! Vadå, är inte du lite för gammal för att gå påskkärring? Jag är på riktigt typ 13 år gammal. Du är inte alls 13 år gammal. Nu står du här och ålderschejmar mig också, va? Om du inte ger mig godis nu så kommer jag fucking pranka dig! Fattar du det, eller? Ja, fast nu tror jag att du tänker på Halloween. Det är lite men saksamma! Ge mig! Alltså, du har ju inte ens klätt ut dig. Gubbjävel! Så, är du nöjd nu eller? Hur fan fick du tag i det här så snabbt? Men spelar det någon roll? Ge mig godis nu bara! Varför kan du inte bara gå till affären själv och köpa eget godis? Varför ska jag gå och köpa någonting jag ser obviously är gratis? Då vore jag ju typ en idiot. Tycker du jag ser ut som en idiot? Ja. Alltså, om inte du ger mig godis nu, då kommer jag att... Jag kommer spöa den där lilla ungen som var här alldeles nyss och ta hans godis! Och då ska du seriöst spöa ett barn för att få lite godis? Jag tror inte jag spöat barn förut, jag bara... Sen är det fan kaputt med dem. Vet du vad, okej, fine, här, du tar allt godis. Vad har du gjort för någonting, ha? Va? Gav du precis mitt 13-åriga barn godis, eller? Ja, eller vadå, han är 13. Men han är ju för tusan diabetiker! Det är ju Simon Lucettis och Peter Gides diabetesbarn! Du har dödat diabetesbarnet! He was supposed to destroy the diabetes, not join it! I hate you! Han är mitt liv! Det är ett postmirakel! Hurra! Pip, pip. Nej! Nej! Joel, vad gör du? Det är en... Påsktragedi.